Så, hej och välkomna till medlemsmöte i Nationalekonomiska föreningen. Idag ska vi prata om framtidens penningpolitik som jag har satt underrubriken Mål, medel och möjligheter på. Jag heter Johanna Lybeck Lilja och sitter i styrelsen för Nationalekonomiska föreningen och till vardags arbetar jag på Nordea Bank. Med mig idag har jag Mats Dillén, som de flesta känner till. Han har varit ordförande för Riksbanksutredningen, sitter i Finanspolitiska rådet och har också varit generaldirektör för Konjunkturinstitutet. Mats kommer att inleda med att berätta om vad Riksbanksutredningen la fram när det gäller förslag runt penningpolitiken och ramverket för det. Det är ju en jätteutredning på ett par tusen sidor, så att vi ska inte låta honom gå igenom hela idag utan fokusera på penningpolitiken. Jag har också med mig Robert Boye som är chefsekonom på SBAB. Doktor i nationalekonomi. Vi känner honom också som tidigare chefsekonom på Finansinspektionen och ett förflutet på Finansdepartementet. Sist men absolut inte minst har vi med oss Mattias Olsson som idag är Head of Rates på Swedbank Robur. Man kan väl säga en del av ränteförvaltningen som Robur bedriver. Du har tidigare också gått forskarutbildningen i Lund just i nationalekonomi. Praktikalia då för dagens möte är att Mats inleder följt av de två kommentatorerna. Och jag skulle vilja be er att hålla ert ljud avstängt under seminariet. Under presentationen så är det möjligt att skriva frågor i chatten, alltså den här Q&A-funktionen som finns, så ska vi försöka fånga upp dem i frågestunden efter. Och sen efter då den avslutade kommentatorsrundan så tänkte jag att vi ska ha en frågestund och då kan man använda funktionen räck upp din hand. Så slår vi på ljudet och så får du en möjlighet att ställa en fråga till en eller flera av våra panelister idag. Välkomna och Mats, jag ger ordet till dig först. Välkommen! Mats, jag är ledsen, du har inte ljudet på. Det är lite teknik här i början. Nu är allt bra. Tack, jag är hemskt ledsen. Ja, det var som blev så bra där. Jag pratade om allting. Ja, tack för inbjudan ska jag börja med. Det har ju gått nästan exakt ett år sedan i dagarna sedan vi överlämnade vårt slutbetänkande från Riksbankskommittén som var nästan 2000 sidor. Och det var ju en i stort sett enig kommitté som stod bakom förslaget. Vänsterpartiet reserverade sig på någon punkt, men i övrigt så var vi eniga. Och idag då så tänkte jag uppehålla mig vid de delar som handlar om penningpolitik. Men betänkandet innehåller ju massa andra frågor inom ett stort antal områden. Det handlar om finansiell stabilitet, finansiell infrastruktur, infrastruktur, kontantfrågor, beredskapsfrågor, demokratisk granskning, internationellt arbete, finansiellt oberoende, organisationsfrågor med mera, med mera. Och de tänkte jag hoppa över idag. Jag vill bara penningpolitiken är faktiskt en mindre del av den här utredningen. Och bakgrunden är ju då att den nuvarande lagen är omodern. Den tillkom i slutet av 80-talet. Och även om vissa ändringar gjordes 1999 så avspeglar den fortfarande en fast växelkursregim och åtskillnad mellan penningpolitik. En åtskillnad gör exempelvis mellan penningpolitiskt syfte och valutapolitiskt syfte som inte är lätt att förstå med dagens rörliga växelkurs. Ordet finansiell stabilitet finns inte med i nuvarande riksbankslag och så vidare. Jag tänkte idag då utgå ifrån den satta rubriken Mål, medel och möjligheter utifrån då ett riksbanksutredningsperspektiv. Och jag tänkte börja med möjligheter. Eller snarare, vad är möjligt? När vi tog fram det här förslaget till ny riksbankslag skrevs det inte på ett blankt papper. Utan det fanns en hel del restriktioner som vi var tvungna att beakta och som också satte gränser för hur nyskapande vi kunde vara.
Det handlar dels om restriktioner då i utredningsdirektiv, dels unionsrättsliga restriktioner. Det står unmute här, är det något? Hör ni mig? Eller? Ja. Jag trycker där. I direktivet så sades det bland annat att ansvaret för makrotillsyn ska ligga på Finansinspektionen. Att ansvaret för resolution ska ligga på Riksgäldskontoret. Det var givna förutsättningar. Sen har vi också de EU-rättsliga förutsättningarna. Då. Och jag skulle då vilja peka på två krav som EU-rätten ställer. Det första är då ett mycket långtgående oberoende för centralbanken. Och då särskilt inom det penningpolitiska området. Som då bland annat lägger restriktioner på möjligheten att koordinera finans- och penningpolitik. Bland annat. Och det slås ju väldigt tydligt fast att prisstabilitet ska vara det överordnade målet för penningpolitiken. Exempelvis är det inte tillåtet att ha ett dualt mål. Och det är inte heller tillåtet att ha finansiell stabilitet som det överordnade målet. Sen är det så att EU-rätten är inte glasklar beträffande vad som gäller för länder som inte har infört euron som valuta. Och här finns det då två perspektiv. Det första är att Sverige har en skyldighet att införa euron så snart som möjligt och att lagstiftningen måste anpassas fullt ut för att möjliggöra detta. Det andra perspektivet då är att flera av de bestämmelser som gäller som finns i EU-rätten gäller bara för länder som har infört euron som valuta och de gäller inte för Sverige. I utredningsarbetet så utgick vi då från vårt direktiv som säger att vi ska beakta att Sverige inte har euron som valuta. Och det finns ju inte på den politiska agendan att i närtid införa euron. Så vi ansåg att en anpassning för att möjliggöra ett omedelbart införande inte var nödvändigt. Juridiken är med andra ord på många sätt snårig. Vi hade en löpande dialog hela tiden med tjänstemän från EU-kommissionen för att försäkra oss om att förslaget till ny riksbankslag är förenlig med EU-rätten. Och vi har då också rättat till brister i den svenska riksbankslagen som kommissionen har påpekat. Och det är kommissionen som kan dra Sverige inför EU-domstolen om den svenska riksbankslagen strider mot EU-rätten. Det som jag vill slå fast här alltså, det är när vi diskuterar framtidens penningpolitik så måste vi beakta EU-rättens krav på oberoende och att prisstabilitet ska vara överordnade målet för penningpolitiken och att det målet inte får åsidosättas. Om vi då kommer till målet så är kommitténs förslag till mål som följer. Jag tänkte läsa upp det förslaget vi hade till nytt mål då. Riksbankens mål för penningpolitiken är att upprätthålla prisstabilitet genom varaktigt låg och stabil inflation. Utan att åsidosätta prisstabilitet ska Riksbanken också bidra till en balanserad utveckling av produktion och sysselsättning. Det var vårt föreslagna mål. Vi konstaterade också att Riksbanken kan ta hänsyn till finansiell stabilitet om det förbättrar måluppfyllelsen avseende prisstabilitet och realekonomin, men att finansiell stabilitet inte bör vara ett separat mål för penningpolitiken. Det föreslagna målet innebär i praktiken att vi lagfäster praxis. Lagstiftaren vill därmed säkerställa att Riksbanken även framgent bedriver en flexibel inflationsmålspolitik. Och det är ju en ordning som de flesta ekonomer bedömer vara välfärdshöjande jämfört med en politik som enbart inriktar sig mot inflationsbekämpning. Målet är mycket allmänt hållet och många av de penningpolitiska frågor som diskuteras och som jag tror vi kommer föra mer av idag handlar om hur Riksbanken preciserar målet och tillämpar målet. Det kan till exempel handla om vad är den lämpliga målnivån, vilken målvariabel ska man ha genomsnittsmål, prisnivåmål, ska det finnas ett målintervall eller toleransintervall. Det finns en mängd frågor som Riksbanken
äger och som inte regleras av riksbankslagen utan faller inom så att säga, Riksbankens mandat att precisera och tillämpa. Sen ska jag säga några ord om vilka medel eller befogenheter Riksbanken eller en centralbank ska ha. Och där finns det också olika perspektiv som man kan anlägga. Det ena perspektivet är att Riksbanken ska kunna agera snabbt och kraftfullt för att säkerställa uppfyllandet av prisstabilitetsmålet och för att kunna motverka en finansiell kris. Det andra perspektivet är att Riksbanken hanterar offentliga medel. Eventuella förluster belastar ytterst skattebetalarna. Det finns inga gratisluncher inom centralbanksverksamhet heller, liksom det inte finns på några andra områden. Det senare då perspektivet det motiverar ju att det hela tiden ställs krav på säkerheter när Riksbanken lånar ut pengar och att centralbanken inte ska ge kapitaltillskott till företag. Det är en statlig uppgift, även om Sverige i sådana sammanhang måste beakta statsstödsregler och annat. Jag tror att de flesta ekonomer är överens om att Riksbanken i hög grad ska få bestämma över sin egen balansräkning vad gäller omfattning och sammansättning så länge som tillgångarna har låg kreditrisk och betryggande säkerheter finns för Riksbankens fordringar. Och frågan är då hur man ska se på att Riksbanken i penningpolitiskt syfte köper mer riskfyllda tillgångar som aktier och företagsobligationer. Här måste ju då en avvägning göras mellan behovet av kraftfulla befogenheter och behovet av att begränsa riskerna på Riksbankens balansräkning. I förslaget till ny riksbankslag ges behovet av att kunna agera kraftfullt en hög vikt. Och enligt förslaget får Riksbanken då köpa privata värdepapper när synnerliga skäl föreligger. Och med synnerliga skäl menar vi att det är inte någonting man ska göra i första hand att köpa privata värdepapper. I första hand ska man använda styrräntan, i andra hand kanske man kan köpa statsobligationer och i tredje hand då kan man överväga att köpa privata värdepapper. Och det råder väl ingen tvekan om att synliga skäl gäller idag. Det kriteriet är uppfyllt, så om den nya riksbankslagen skulle vara på plats så skulle Riksbanken kunna köpa privata tillgångar som de just nu håller på med. Kommittén slog också fast att Riksbanken inte får vidta åtgärder som i praktiken innebär monetär finansiering av finanspolitik, så kallade helikopterpengar. Beslut om finanspolitikens inriktning ska fattas av riksdagen och sådana beslut ska inte kunna omprövas av Riksbanken. Så detta lite om befogenheterna. Och avslutningsvis kan jag då konstatera att det nu har gått ett år sedan vi lämnade slutbetänkandet och det har varit ett väldigt speciellt år. Och frågan är då om pandemin föranleder omprövningar i synen på stabiliseringspolitiken och penningpolitiken. Ja, coronakrisen påminner oss om att varje kris är unik och orsakerna bakom kriser kan vara väldigt olika. Under finanskrisen gjorde centralbankerna oerhört viktiga insatser för att förhindra en finansiell härdsmälta. Och roten till själva krisen låg ju i det finansiella systemet. Den här gången spelar centralbankerna andra fjorden. De viktigaste stabiliseringspolitiska insatserna görs inom det finanspolitiska området. Även om det som centralbankerna gör inte är betydelselöst, det är också viktigt. I viss mån beror ju detta på att styrräntan ligger nära den nivå den inte kan sänkas mera. Men även om ränteläget när vi gick in i pandemin hade varit mer normalt hade penningpolitiken varit otillräcklig för att hantera krisen. Reporäntesänkningar är ett ganska dåligt substitut för permitteringsstöd och omställningsstöd och den typen av finanspolitiska åtgärder som har genomförts och som är effektiva under rådande pandemi.
Så jag tycker väl att det senaste årets erfarenheter väcker frågor om hur stabiliseringspolitiken bäst bör bedrivas och hur vi ska kunna få en effektiv samverkan mellan finans- och penningpolitik så att vi vid varje kris får den bästa policymixen. Det var vad jag tänkte säga, så jag kan släppa in nästa talare nu. Tack. Tack Mats för dessa inledande ord. Du har redan satt fingret på en hel del intressanta frågor, men jag tycker att vi går direkt vidare till Robert och tar frågorna efteråt. Välkommen Robert med dina kommentarer. Tack. Så det börjar med att tacka för inbjudan och för en trevlig presentation och informativ presentation av Mats. Jag tänkte komma med tre typer av kommentarer. Dels kort kommentera då Riksbankskommitténs slutsatser och förslag. Jag tänkte kommentera lite kritiken mot nuvarande inflationsmål och lågräntepolitiken. Och om tiden medger också lite kring Riksbankens kommunikation och motiv i några räntebeslut. Kan vi byta bild? Och när det gäller då Riksbankskommitténs syn så delar jag den överlag. Viktigt förstås att Riksbankens oberoende ska värnas i enlighet med EU-rätten. Jag delar också synen på målformuleringen att Riksbanken ska upprätthålla en varaktigt låg och stabil inflation och bidra till en balanserad utveckling av produktion och sysselsättning utan att åsidosätta prisstabilitetsmålet. Och jag tycker också det är viktigt att när man har delegerat så mycket makt till Riksbanken att man ändå har en demokratisk insyn i penningpolitiken. Så jag tycker det är också bra att riksdagen ska godkänna eventuella förändringar av inflationsmålet men då föreslaget från Riksbanken. Riksbankens manöverutrymme tycker jag att det är viktigt att man reglerar. Men det är viktigt då, för det här är en svår balansgång att, och det visar ju också coronakrisen här, att man ändå har tillräckligt mycket muskler för att kunna hantera en kris. Så att det är en jättesvår balansgång det här. Jag tror också att det är rimligt som kommittén föreslår att Riksbankschefens utslagsröst tar bort. Det är, man kanske inte ska ge en person oproportionerligt mycket röst så att säga. Så jag tror att det är ett bra förslag. Jag tror också att det är bra att man lagfäster den här så kallade flexibla inflationsmålspolitiken. Och också att man preciserar Riksbankens ansvar för finansiell stabilitet. Så att jag delar överlag Riksbankskommitténs syn. Men på ett område har jag en liten fråga om du byter bild. Och det gäller måluppfyllelsen. Då säger du kommittén här, de har en tolkning av varaktigt och vikten av att även väga in produktion och sysselsättning. Och då säger de det att det är ekonomiska aktörernas inflationsförväntningar som ska ligga nära målet på medellång sikt. Men viktigast är väl kanske att den faktiska inflationen ligger nära målet och den kan ju understiga inflationsförväntningar under väldigt långa perioder. Och då tror jag att det är bättre att definiera måluppfyllelsen som att den faktiska inflationen ska ligga nära målet i genomsnitt under en viss period, till exempel 5 år. Amerikanska Fed har gjort en ordentlig genomlysning av penningpolitiken här under det senaste året och de har landat i en sån här tolkning av måluppfyllelsen. Och den här tolkningen förespråkar också då med Elingsen och Svensson i ett remissvar till Riksbankskommittén. Så det tycker jag är en sak man kan kika på. Kan vi byta bild igen? Så om vi hoppar då till kritiken mot nuvarande inflationsmål och lågräntepolitik så ska jag bara rabbla upp här lite av den kritik då som Riksbanken har fått. Några tycker att det är allmänt sett galet att ha negativ reporänta. Det gör det tillgångspriser och ökar riskerna för finansiella kriser. Det sänker kronan. Man menar på att inflationen är i princip helt bestämd av globala faktorer vilket gör att penningpolitiken är i princip verkningslös. Och man är också inne på att man ska sänka inflationsmålet. Man säger att det inte är så farligt med låg inflation. Och man säger också att det här skulle ge större manöverutrymme att kunna sänka reporäntan vid behov. Och sen tycker man också att man ska väga in tillgångspriserna i besluten om reporäntan. Det som kallas att luta sig mot vinden eller lean against the wind. Och det här är en syn som i den svenska debatten då bland annat representeras av Jon och Andersson som har skrivit ett flertal artiklar om det här under året. Kan byta bild igen? Jag tycker då förstås att det är viktigt att ha en levande debatt om penningpolitiken. Nuvarande penningpolitiska regim är inte av Gud given.
Vi vet att många under många år förespråkade att vi skulle ha fast växelkurs och sen övergavs den. Så att jag tycker att det är verkligen viktigt med den här diskussionen. Och det är förstås också viktigt att lyfta eventuella bieffekter av nuvarande penningpolitiska regim. Däremot tycker jag att det är ett bekymmer att när man gör det här i debatten att det är en påtalande brist på ordentliga analyser av vad alternativen är. Både när det gäller konsekvenserna av alternativen och hur en sån här regim då egentligen ska formuleras. Och det här var något som jag tog upp bland annat i en debattartikel i Dagens Industri här i mars i år. Kan byta bild igen? När det gäller då frågan om det här om penningpolitiken gör det tillgångspris. Ja, det är klart att har vi långa perioder med låga räntor så är det klart att det kan påverka tillgångspriserna. Men då ska man se det i perspektivet av att vi har haft en jättestor nedgång av realräntan i Sverige med mer än 6 procentenheter ända sedan mitten av 90-talet. Och vilket då är en avgörande förklaring till att bostadspriser och andra tillgångspriser har stigit i Sverige. Och större delen av den här nedgången har bestämts av strukturella faktorer, inte av penningpolitiken. Kan byta bild igen. Den vänstra bilden visar här hur realräntorna har sjunkit då i globalt sedan mitten av 80-talet, ungefär med 4,5 procentenheter. Och här förklarar man det av strukturella faktorer. Och det finns faktiskt en studie som tittat på hur realräntan har utvecklats ända sedan 1300-talet som visar att vi har haft en kraftig nedgång i realräntan under flera hundra år. Men då med förstås med betydande variationer kring den här nedgående trenden. Kan byta bild igen. Så, sänker då penningpolitiken kronan? Ja, självklart påverkar skillnader i styrräntor mellan olika länder, valutakurserna. Men som ni ser av de här figurerna, vi har alltså styrräntor i några områden här till vänster och valutakurser till höger. Så ser vi här att trots relativt stora skillnader i nivå på styrräntorna så har flera länder haft en liknande trendmässig försvagning av sina valutor under ganska många år. Så uppenbart finns det en hel del andra förklaringsfaktorer till detta och inte bara penningpolitiken. Kan byta bild igen. När det gäller då frågan om man ska sänka inflationsmålet säg till 2-1%. Här förstår jag faktiskt inte riktigt logiken i resonemanget. Genom att titta på en ganska enkel Taylor-regel här. Vi beskriver inte optimal penningpolitik men jag kan ändå illustrera det här. Så jag kan inte se att det här skulle minska frekvensen av perioder med negativ reporänta utan det skulle öka frekvensen av perioder med negativ reporänta. Dessutom är det så att en högre initial reporänta vid ett sänkt inflationsmål ger inte större manöverutrymme i lågkonjunktur eftersom det skulle höja både realräntan och arbetslösheten. Så att, här förstår jag faktiskt inte riktigt analysen. Vi kan byta bild. Så bör då centralbankerna ta hänsyn till tillgångspriser, alltså luta sig mot vinden när de fattar penningpolitiska beslut. Ja, här finns det olika syn i forskningslitteraturen. I Sverige då Jon och Andersson är några som tycker att man ska göra det. Svensson är ett annat exempel på att man inte ska göra det, även Benbenanke. Fördelar då som de som förespråkar detta då så är det att en högre ränta leder till lägre tillgångspriser och minskad sannolikhet för finanskriser. Nackdelar, högre realränta och högre arbetslöshet. Själv tycker jag att penningpolitiken är ett väldigt trubbigt instrument för att använda för att styra tillgångspriserna. Man måste också fråga sig i en miljö där realräntorna sjunkit kraftigt och trendmässigt så länge. Hur mycket minskar egentligen en något mer restriktiv penningpolitik sannolikheten för nya finanskriser? Det finns några cost-benefit-analyser som är gjorda på det här området. Och bland de mer rigorösa, eller kanske de mest rigorösa, så visar då Svensson bland annat då, och även bland då Marquez att nyttan av det här inte överstiger kostnaden av att göra detta. Kan byta bild igen. Till min sista fråga då, när det gäller kommunikationen, Riksbankens kommunikation och motiv i några ränteändringar här som har skett över åren. Så tycker jag att man kan ta tre exempel här där det så tydligt visar på att det vore bra om Riksbanken är tydligare i sin kommunikation med motiven till olika typer av räntebeslut här. Den ena var då perioden under 2010 och 2011. Då man höll reporäntan högre än vad som motiverades av inflationsmålet. Och skälet till att man gjorde det då, det var egentligen då att man vägde in tillgångspriserna. Men under den här perioden så föll inflationsförväntningen och inflationen kraftigt. Och även arbetslösheten ökade, jag ska strax visa det.
Två andra tidpunkter som jag har lyft i ett antal sammanhang, det är reporäntehöjningen i december 2018 respektive reporäntehöjningen i december 2019. Samma sak där, den var på väg ner i en vikande lågkonjunktur. Och här gick ändå Riksbanken in och höjde reporäntan. Och motiven till detta var höjt i dunkel. Jag ska visa några bilder här om vi byter igen. Den här bilden visar då vad som hände, och de här har jag fått från Lars Svensson. Han, det är en uppdaterad diagram från en upp, som han tog fram 2018 ursprungligen. Vänsterdiagrammet här visar då reporäntan och andra styrräntor i några jämförelseländer och som hände med inflationen här. Så det ser ni här att när Riksbanken då höll reporäntan högre under den här perioden 2010-2011 så ser ni vad som hände med inflationen här jämfört med några andra länder. Och även på slutet här, kan byta bild igen. Det här påverkade inflationsförväntningarna kraftigt också under de här perioderna. Kan byta bild igen. Realräntan ökade här, dels på grund av att man höll nominella reporäntan högre, men på grund av att inflationen också blev mycket lägre. Vilket då får en restriktiv effekt på ekonomin. Och vi kan byta bild igen. Och det här fick också till följd att arbetslösheten blev mycket högre än i de här jämförbara länderna. Eller sjönk tillbaka mycket långsammare. Så att ta hänsyn till tillgångspriser har sina kostnader i form av högre realränta och högre arbetslöshet. Och jag tycker också när man valde att höja reporäntan då december 2018 och 2019 så gjorde man det som sagt förmodligen för att man började bli rädd av effekterna av en negativ reporänta. Men motiven till varför man gjorde detta var oklart och det har haft sitt pris då i form av högre realränta och högre arbetslöshet. Kan vi byta bild igen? Så, då tänkte jag egentligen stanna. Det här är några av de referenser som jag har använt när jag har gått igenom detta. Så att, är det någon som vill ha lite mer fördjupad analys kring både för och nackdelar med olika saker så kan man titta på den här referenslistan. Då ska jag byta bild igen. Så, tack så mycket. Jag önskar er god jul och ett gott nytt år också till alla som lyssnar. Det var ju trevligt med en julhälsning. Nu fick vi lite nya perspektiv, tankar om ett inflationsmål i genomsnitt. Huruvida man ska luta sig mot vinden eller inte och synpunkter om kommunikation. Jag är säker på att vi återkommer till dem i den fortsatta diskussionen. Men nu tänkte jag släppa in Mattias Olsson och vi arbetar för att få fram bilderna och det har vi fått nu. Varsågod Mattias. Ja, tack så mycket. Tack för inbjudan. Jag är ju marknadspraktiker och som marknadspraktiker så letar man först och främst efter en analysmodell som har ett högt prediktivt värde. Dels hur marknaden ska röra sig men också hur policymakers ska agera. Jag har gjort det här i 20 år ungefär. Och tiden fram till finanskrisen då handlade det för mig om att estimera en policymaker-reaktionsfunktion på realekonomiska variabler. Typiskt sett sysselsättningsutvecklingen. Hade man en bra uppfattning om sysselsättningsutvecklingen så kommer man också ha en bra uppfattning om vad Riksbank skulle göra med reporäntan. Det här fungerade fram till finanskrisen några år efteråt. Och sen så försvann det prediktiva värdet i en sån modell. Och då gällde det att hitta en annan modell. Och då kom jag efter ett tag på att varför inte gå direkt på facit och försöka förstå facit. Och facit i den här meningen är ju KPI. För det här är KPI de senaste 10 åren uppdelat i Statistiska centralbyråns undergrupper. Och här är några slutsatser man nog ändå vågar dra här. Det är att domestika tjänstepriser typiskt sett rör sig med en inflationstakt på 2%. Medan andra ganska stora varugrupper eller stora grupper i KPI inte gör det. Några här kan vara värda att nämna. En som direkt sticker ut här det är den här post- och telekommunikationer. Priset har fallit med 30% på 10 år.
Här finns priset på en mobiltelefon till exempel faller trendmässigt med 10-15% om året. Så varför är det intressant? Ja, för att om en mobiltelefon har en viktig KPI på ungefär 1%, faller priset 10-15, vissa år 20%, så är det 1/10 som i negativt KPI-bidrag. Vi ser också grupper som här, rekreation och kultur, det är 12% av KPI. Här finns priset på datorer, tv, sportutrustning bland annat. Vi ser inventarier och hushållsvaror, det är den lila linjen. Här finns möbler, husgeråd, verktyg och så vidare. Det är priser som inte har rört sig på 10 år. Och då med en KPI-vikt på cirka 20%. Om jag har den här typen av grupper där priset inte stiger, då måste jag ju då ha vikter på upp mot 20% av KPI som stiger med 4% för att få ett genomsnitt på 2. Några sådana grupper finns inte att hitta. Vi ser också att klädpriserna har stigit med say, 5% på 10 år. Och kopplingen mellan de här varugrupperna, undergrupperna i KPI och Riksbankens repränta tycker inte jag är så där väldigt direkt. Utan här finns ju förmodligen inslag av faktorer som ofta nämns i debatten. Som en allmän globalisering, ett förekomst av ett globalt output gap eventuellt. För klädpriserna handlar det kanske om hård konkurrens, nya aktörer som kliver in, e-handel, digitalisering och så vidare. Och det här har inte Riksbanken eller någon annan, för det här är internationella fenomen. Det här har man inte klarat av att kompensera för. Och skulle man kompensera för det, då skulle typiskt sett domestika sektorer behövt stiga betydligt mer. Och vilken typ av löneökningar skulle det kräva? Och i och med att det här är internationellt fenomen, då måste jag också titta internationellt. Det måste, när man bedömer Riksbankens måluppfyllelse, då måste det, tror jag, finnas med ett internationellt perspektiv. Och när inflationen då inte är 2% utan den är 1,5 eller 1,3 eller vad det kan vara för någonting, lite beroende på vilken tidshorisont man tittar på. Så är det ju i någon mening, är det att betrakta som prisstabilitet. Men det är ju däremot inte 2%. Jag tror man måste, det vore önskvärt om man vidgade synen här och inte bara betraktade avvikelser från 2% som ett misslyckande, utan att ställa det mot en internationell utveckling. Hur lyckas andra centralbanker med sin inflationsmålsuppfyllelse? Och ställa det i proportion till exempel Europa då. Och att domestika sektorer trots en låg reporänta och under stora delar av den här perioden en ganska gynnsam kultur eller konjunktur inte stiger med mer än 2%. Här finns väl också internationella inslag med EUs östutvidgningen eller vad det kan vara för någonting. Plus att även sättet som vi sätter löner på i Sverige med lönemärket tar ju också internationella hänsyn. Där det är den mest konkurrensutsatta delen av arbetsmarknaden sätter ett märke för resten. Generellt sett skulle man väl kunna hävda att det här är en rätt gynnsam utveckling. Och en utveckling som i varje fall andra politikområden har fått de här effekterna som man har velat ha. Med global handel och så vidare. Och med tanke på det här så tror jag det är bra om inte Riksbankens inflationsmål och utvärderingen av Riksbanken blir för snäv. Att Riksbankens verktyg är ju verksamma, är kraftfulla verksamma inom områden som inte rör inflation. Till exempel stabilisera svensk realekonomi och jobba med det svenska output-gapet.
Så här har det sett ut under ganska lång tid, och man ser den här typen av grafer, så är det lätt att tro att så här kommer det fortsätta se ut. Och skulle det se ut på ett annorlunda sätt, att inflationen stiger, så skulle det mycket väl kunna vara drivet av att inflationen även stiger i andra länder. Det kommer vara del av ett internationellt fenomen. Det finns ju länder, speciellt i forna Östeuropa, där inflationstakten är högre. Där har man också typiskt sett löneökningar som är åtminstone ett par gånger högre än svenska löneökningar. Det är svårt att separera det här från andra politikområden. Det är svårt att separera från en internationell utveckling. Det är ju verkligen, det är inte så att Riksbanken inte har använt sin arsenal heller, att man inte har tagit inflationsmålet på allvar. Det upplever jag verkligen att man har. Jag tycker att följer man riksbanksprotokoll och annat, så är det ju verkligen ett stort fokus på inflationsförväntningar och inflation. Så en pandemi och ett lågt inflationsläge internationellt har ju tryckt ner ränteläget. Här är då dels spoträntor, och sen är det forwardräntor också. Vad den här bilden säger, det är att här tittar man både på spoträntor, alltså räntor som startar idag och som är 2-5 år långa. Och sen är det även forwardräntorna, för att se hur förväntar sig marknaden att ränteläget ser ut framöver. Det som är lite nytt här, det är att även forwardräntorna är väldigt, väldigt nedtryckta. Alltså, det förväntas att ränteläget är lågt, och att det förväntas att ränteläget är lågt länge. Då tycker jag det är en intressant diskussion om penningpolitiken fungerar genom samma kanaler när ränteläget förväntas vara väldigt lågt länge. Till exempel intertemporala substitutionseffekter. Ser de likadana ut om ränteläget förväntas vara lågt väldigt länge? Eller kan man förvänta sig att de ser ut på ett annorlunda sätt? Finns det en inkomsteffekt när ränteläget förväntas vara lågt väldigt länge? Leder det här till uppkomsten av ett försiktighetssparande? Och sen finns det ju, när ränteläget är lågt länge, så finns det också en förmögenhetseffekt som Robert bland annat var inne på. Den tror jag fortfarande är potent och levande. Det här var ett jätteenkelt exempel. Detta är värdet av 10 kronor om året i 30 år med diskonterat med lite olika räntenivåer. Bara en sån här väldigt, väldigt enkel diskonteringsfunktion ger ju ändå vid handen att här ser man ingen avtagande effekt när räntan går ner, utan tvärtom. Jag tror det är lite grann en förklaringsvariabel till varför tillgångspriser har stigit så mycket i år, mitt i en global recession av historiska proportioner. Den här delen av penningpolitiken är fortfarande potent. Så slutsatsen av det här, från ett kallade från det perspektivet jag har i alla fall, det är att inflationsmålet kan inte ses i ensamhet. Det har inslag av andra politikområden, till exempel finanspolitiken, men även såna här, även åtgärder som höjer arbetskraftsutbudet och så vidare. Sverige är en liten öppen ekonomi, det säger vi i nästan alla sammanhang. Vi säger inte så mycket när vi pratar om inflationsmålsuppfyllelse. Men jag tycker det gäller här också. Man är en del av en internationell utveckling, så länge man är en del av den globala handeln. Så lite mer förståelse för avvikelser från inflationsmålet, att det kan bero på faktorer som Riksbanken och andra, ska man säga, har svårt att kompensera för. Och att det hotar ändå inte prisstabiliteten, så att säga. Utan Sverige ser ut ungefär som andra länder
i samma situation och samma typ av välstånd. Och att ingen, att Riksbankens mandat får inte bli för snävt, och tolkningen av vad som är inflationsmålsuppfyllelse, måste det finnas en viss variation eller förståelse eller tolerans, så att säga. Skulle jag vilja hålla. Tack Mattias. Då har vi hört våra tre panelister, och då tänkte jag ge alla panelister möjlighet att kommentera på varandras inlägg. Det är ju en väldigt intressant fråga som det finns så många olika åsikter, och jag hoppas att det kommer ännu mer olika åsikter i frågestunden. Mats, vill du inleda med några kommentarer till dina medpanelister? Ja, jag kan försöka. Jag är inte riktigt varm i kläderna. Som jag ber om ursäkt för det. Jag har hållit mig borta från det ett års tid nästan. Ja, Robert hade någon intrikat fråga där om inflations... Alltså vårt mål då är ju uttryckt som varaktigt låg inflation. Och då har vi kanske skrivit, även om jag inte kommer ihåg exakt hur vi uttryckte det, att man ska titta då på inflationsförväntningarna. Men det som är viktigt när det står varaktigt låg inflation, inflationsmål, det är ju att den är varaktigt låg. Det står ju inte varaktigt låga inflationsförväntningar. Så under förhållanden att inflationsförväntningarna är en god indikator på hur inflationen faktiskt kommer att utvecklas, så kan man titta på inflationsförväntningar. Men är det så att inflationsförväntningar inte är en bra indikator på hur inflationen utvecklas, då är det ju mer problematiskt. Något mer djupsinnigt kan jag inte säga om det just nu, för jag kommer inte ihåg hur vi har uttryckt oss exakt. Sen då Mattias tyckte jag höll ett väldigt intressant anförande här som pekar på svårigheterna för Riksbanken att klara sitt inflationsmål. Dels mot bakgrund av den internationella prisutvecklingen på vissa produkter som är nedpressad. Något som du nämnde, men som jag tror också är väldigt viktigt, är ju hur den svenska lönebildningen fungerar, där man tittar mycket på löneutvecklingen i konkurrentländer, tyska löneutvecklingen. Och det är industrin som sätter märket, och de säger sig inte vara intresserade ens av inflationsmålet i Sverige. Inte relevant, säger de. Så de tittar på tyska löneökningar. Och sen har vi naturligtvis att styrräntan är nära sin nedre gräns. Allt det här är ju väldigt begränsande. Och då om jag får gå lite i polemik med Robert, jag vill inte göra mig lustig på din bekostnad, men om Robert satt i direktionen, då kanske han hade sänkt räntan ytterligare 25 punkter, gjort någonting annat. Men då hade du suttit någon annan Robert Boye här, för du hade ju inte klarat av det här ändå och sagt att ni har gjort för lite. Liksom det är ganska svårt att se hur man skulle kunna få upp inflationen till inflationsmålet på kort sikt, givet de förutsättningar som råder just nu. Och då skulle man kunna ställa nästa fråga då. Har Riksbanken tillräckligt mycket befogenheter? Och där ser jag egentligen bara två stycken lösningar. Det ena är att det här med inflationen då, nu går jag verkligen utanför ramen för Riksbanksutredningen, blir lite, i alla fall i kristider då, lite mer av en gemensam angelägenhet som där man helt enkelt får hjälpa till med finanspolitiska insatser om man ska komma upp i den inflation som är målsatt. Eller så tilldelar man Riksbanken eller centralbanken de befogenheter som krävs, men då tror jag att de befogenheterna skulle vara väldigt långtgående, och då tror jag det ska till sådana befogenheter som monetär finansiering och finanspolitik, typ att man skickar ut pengar och urgröper sitt egna kapital. Om centralbanker började bete sig på det sättet och på något sätt överpröva den finanspolitiska
inriktningen, då skulle man möjligen kunna få upp inflationen. Men jag tror det är knappast förenligt med unionsrätten och kanske inte, så här, det blir mer en teknokrati än en demokrati då, om så att säga, stabiliseringspolitiken bedrivs på det sättet. Så, och det gör att vi sitter där vi sitter. Så vi, trots att man, ja, det är svårt att få upp inflationen helt enkelt, och jag ser liksom inget lätt sätt att komma ut ur den situation som vi befinner oss i. Jag tror inte någon liten reporäntesänkning till minus 0,25 kommer att göra en jättestor skillnad. Ja, det var lite snabba och spontana reflektioner. Ska vi släppa in Robert? Ja, tack så mycket. Jag tror du missuppfattar mig, Mats. Alltså självklart kan man diskutera målnivån. När man satte målet till 2% från början, så var inte det hugget i sten, utan det var lite så här bakom baksidan på ett kuvert. Så att absolut kan man diskutera målnivån. Det jag däremot riktar mig mot, det är att de som säger att man ska sänka målnivån av det skälet tror att man får ett större manöverutrymme i penningpolitiken. Det är ju helt fel tänkt. Det ser man ju bara titta på sån Taylor-funktion. Och när det gäller det andra skälet då, så tycker jag att det är konstigt att man hade en negativ reporänta från början och väljer att höja den i ett läge då vi är på väg ner i en lågkonjunktur. Det är mot, vad ska jag säga, alla ekonomiska regler, om man inte kan visa på att man hade andra negativa effekter och ha en negativ reporänta, vilket Riksbanken inte gjorde. Så att det är egentligen det jag ser. När det gäller de här internationella faktorerna som drar ner inflationen, så kan jag bara hålla med. Så det här är ju en fråga som ekonomer och centralbanker har diskuterat nu i flera år. Och det var en av de viktigaste frågorna som även amerikanska Fed hade uppe under sin stora översyn av den penningpolitiska ramverket här. Och lik förbaskat så valde man att inte ändra på inflationsmålet efter hela det här utredningsarbetet var gjort, utan man behöll målet där. Så att det är svårt det här, så att säga, men jag håller absolut med om att 2% är inte av gudgivet, så att säga, och det här måste vi liksom följa upp över tiden och se. Men motiven till varför vi ska sänka, det tycker jag är helt fel i debatten, utan det är möjligt att det är så att de här internationella faktorerna, det kanske landar i att man behöver skruva lite i målet hit och dit framöver. Absolut. Så det är liksom inte det jag säger. Och ska vi avsluta med Mattias innan vi går vidare till frågor? Har du någon reflektion efter att ha hört de andra? Jag tänker också på det som Mats sa, med en samverkan mellan politikområden kring prisstabilitet. Att det är, jag förstår också det här att Sverige var tvungen att bevisa att vi kan ha överskott i de offentliga finanserna. Vi var tvungna att bevisa att vi kan ha en ordnad lönebildning. Vi var tvungna att bevisa att vi kan hålla prisstabilitet över tid. Det där var jättenödvändigt och helt rätt, så att säga. Sen så skruvar man då fram tiden, och det är jätteviktigt fortfarande. Skruvar man då fram tiden 25 år. Och de här målen äger fortfarande legitimitet. Men att kunna diskutera dem och hur de samverkar. Att inte bara titta på dem i silos. Det tror jag det blir en väldigt bra debatt. Det tror jag. Tack. Då tänker jag att vi ska släppa in publiken lite grann. Och vi har den första som har räckt upp handen, är Kristin Magnusson Bernard. Jag vet inte om du unmutar dig. Du är unmutad, Kristin. Välkommen med din fråga. Tack så jättemycket, Kristin Magnusson Bernard. Jag är vd på Första AP-fonden. Tack för ett helt bra anföranden. Och jag har två frågor till Mats Dillén. Det första gäller skrivningarna kring realekonomiska hänsyn. Ska man förstå det här som att man lagfäster en princip som man tycker redan har följts, det vill säga att Riksbanken har tagit realekonomiska hänsyn, eller ska man se det som en signal att det fortsatt är viktigt att titta på flera saker, till exempel då när konjunktur och inflation går i otakt, som både Mattias och Robert var inne på, är det viktigt för Riksbanken att ta hänsyn till det. Den andra frågan gäller det här som pratas om en proportionalitetsprincip. Om du skulle kunna prata lite mer om vad är det och vad förväntar man sig av Riksbanken i det här avseendet. Tack så mycket. Ska jag skjuta in där? Ja, tack. Ja, när det gäller realekonomisk hänsyn, men det ser jag väl framförallt som att vi tycker att
Riksbanken har formulerat det här på ett bra sätt, och vi vill egentligen lagfästa den praxis som Riksbanken har utvecklat. Och men vi vill också säkerställa att de fortsätter och bedriver en flexibel inflationsmålspolitik. För som det ser ut idag skulle de kunna sluta med det och bli inflation and nutters, eller vad man kallar det för. Och det tycker vi skulle vara välfärdssänkande i kommittén. Det tror jag är bedömningen som gjordes. Och därför vill vi så där lagfästa den praxisen. När det gäller proportionalitet så handlar det ju ganska mycket om proportionalitet i förhållande till risker för de offentliga finanserna när man speciellt köper riskfyllda tillgångar. Men även vanliga statsobligationsköp kan ju leda till förluster på centralbankens balansräkning. Och i Riksbankslagen så har vi en proportionalitetsprincip, men vi har ju också på olika områden någonting som vi kallas för synliga skäl, och det gäller ibland för tillgångsköp. Och det är väl ett sätt för lagstiftaren att vägleda centralbanken lite kring hur man ska tillämpa proportionalitetsprincipen. Om man bara skriver, och det är väl det Riksbanken vill, att det ska vara proportionerligt, så är det ju, då blir det helt upp till Riksbanken att bedöma vad som är proportionerligt. Och det är liksom inte ett väldigt väldefinierat begrepp, och man kan ha olika syn. Så jag tänker väl så att lagstiftaren på några områden vill så att säga ge fingervisningar om vad som är proportionerligt, och att det exempelvis inte är proportionerligt att göra stora tillgångsköp vad gäller riskfyllda tillgångar i så att säga normala tider när styrräntan fungerar utmärkt som penningpolitiskt verktyg. Ja, det är mina försök till svar. Har vi några reflektioner från Mattias eller Robert på denna fråga? Vi har mer frågor i på lut. Ska vi gå vidare i frågelistan? Då tänkte jag sticka emellan med en fråga från chatten. Och den kommer från Erik Normark och låter så här. Med minusränta kommer skuldsättningen öka från en redan hög nivå. Finns det inte en risk? Nu försvann frågan bara för det. Ja, fanns det inte en risk för att skuldsättningen går överstyr, tror jag frågan var innan den försvann här. Vem vill besvara den? Men jag kan ta den. Absolut. Alltså, vi vet erfarenhetsmässigt att kraftigt stigande tillgångspriser är en riskfaktor när det gäller liksom finanskriser och sådana saker. Men poängen är att vi vet att realräntan har ju fallit kraftigt nu, och de flesta empiriska studier visar ju att realräntan i jämvikt nu är negativ. Och rimligen måste Riksbanken, när de sätter reporäntan, förhålla sig till detta. De har liksom inga alternativ. Riksbankschefen Stefan Ingves har flera gånger sagt att han har fått kritik för att de håller reporäntan negativt, att hänvisat just till den här nedgången i realräntan. Men det finns, visst finns det plus och minus här, men vi har också stigande tillgångspriser. Faran är ju förstås att de har en lång period med kraftigt sjunkande ränta, att den reverseras och börjar stiga kraftigt. Och det är ju förstås en risk. Men då är frågan så här, vi vet att realräntorna i Sverige sjunker med 6 procentenheter som 1990-talet. Om man hade stått 1995 och hade vetat att realräntorna skulle sjunka med 4,5 procentenheter, hur mycket hade vi då velat motverka stigande tillgångspriser på grund av den nedgången? Jag tycker också det gör systemet skörare. En högre tillgångspriser och hög skuldsättning då, kanske speciellt hög skuldsättning i utgångsläget, det gör ekonomin i systemet skörare för en störning. Och störning har vi verkligen haft de senaste 10 åren. Det har nästan varit få lugna perioder, så att säga. Så att ur en sån aspekt också, så är det ju, då är det bättre med lägre skuldsättning, så att säga. Att systemet är mer robust och tål lite mer, helt enkelt.
Det där kan man ju också dra till situationen för många länder. Det här kanske inte gäller för primärt Sverige, men med kraftigt stigande statsskulder som vi ser i vår omvärld nu till följd av pandemin. Hur ska centralbankerna agera om inflationen tar fart igen? Ska de så att säga hålla räntan lite lägre för att ge möjlighet för staterna att kunna hantera och betala på sina skulder? Eller ska de se efter inflationen i första hand? Det kommer ju nog bli ett policydilemma om en 5-10, när vi nu får inflation igen, det vet vi ju inte. Jag tänkte be nästa frågeställare, Magnus Henriksson, att ställa sin fråga. Och sen har jag ytterligare 3 personer på listan så att vi får ta våra frågor lite snabbt om det går. Lite filosofiskt. Ni antar ju verkligen att man kan mäta inflationen med den här precisionen och sen tar man den här siffran och så gör man de här drastiska sakerna penningpolitiskt. De här modellerna utvecklas ju i princip för början på efterkrigstiden. Det är 50-60-tal som de här har utvecklats. Kan vi verkligen säga om inflationen är 1,3 eller 2,1? Å ena sidan vi har strömmad musik, vi har strömmade filmer. Vi har mycket läkemedel som kostar lite, som löser fantastiska hälsoproblem och så vidare. Samtidigt har vi andra tjänster som att dagens lunch eller gå till frisör eller på terapi eller så vidare, där inflationen är hög. Så att när man summerar det här så ser det ju helt annorlunda ut än på 50-60-talet när man utvecklar det här. Och ändå så har vi inte den diskussionen ordentligt, utan antar att oj, nu blir det 1,3, nu måste vi sänka räntorna för att få upp det. Och då kommer ju nästa problem, nämligen att egentligen vill vi ha mer av tjänstesamhälle, mer av lokal tjänsteproduktion för att rädda ekologin helt enkelt. Vi vill inte ha, det tär inte på miljön att vi går i terapi. Däremot tär det på miljön att vi köper prylar från Kina som vi kastar efter ett kort tag. Så att, och då driver det upp Bomolls sjukdom, är liksom redan ett problem här, och då driver penningpolitiken på det ytterligare. Men nu måste vi höja priset på lokalt producerade tjänster som Mattias talar om oproportionerligt mycket, därför att det råkar vara låg inflation på varor som vi dessutom inte kan mäta värdet av riktigt bra egentligen. Det är mina kommentarer, vill gärna ha synpunkt på dem. Vem känner sig filosofiskt lagd idag och vill börja besvara denna? Mattias? Ja, det är verkligen ett intressant och initierat på alla sätt. Men jag är ju som praktiker, jag måste liksom förhålla mig till det här. Och det är en skillnad kring, det är en av de svåra sakerna i det här jobbet. Det är att skilja mellan vad jag tycker borde hända och vad jag tror kommer att hända. Och den divergensen kan vara ganska stor emellanåt faktiskt. Robert eller Mats, har ni någon reflektion? Nej, men alltså nej, inte mer än att hur man ska mäta inflationen är en sån här evig diskussionsfråga. Och det är klart att det Magnus tar upp är ju liksom relevant. Det är jättesvårt att veta vilket mått som är bäst, helt klart. På samma sätt som den här diskussionen har varit i flera år, vilka faktorer är som driver ner inflationen, de här globala faktorerna. Så att det är svårt, absolut. Jag tyckte mig också ana, med risk att övertolka Magnus inlägget, en viss synpunkt på den här styrningen på decimalkomman. Och jag får ett nickande svar här. Mats, har du någon reflektion över det här? Ja, men det är väl bara hålla med. På något sätt kan det ju kännas som lite fånigt, den här tiondels kontrollen på inflationen som försöker uppnå med tanke på de mätproblem som ändå finns. Och jag är glad att jag inte känner till exakt hur saker och ting mäts på skruv- och mutternivå, för då tror jag man skulle bli lite mörkrädd kanske. Men det krävs ju också, tror jag, lite ordning och någonting att hålla fast vid. Liksom, ska den här svårigheten att mäta inflationen exakt, ska den liksom kunna användas för att motivera vilka penningpolitiska åtgärder liksom som helst? Man kanske ändå behöver någonting att hålla sig i, även om det som man håller sig i på något sätt är felmätt. Ja, är det. Ja. Ja,
Det är svårt, är summeringen av den diskussionen. Det tror jag vi är eniga om. Då släpper vi in nästa person på talarlistan. Det är Lars Jonung. Du har också skickat med en liten fråga i chatten. Varför har inte utredningen undersökt möjligheterna för Riksbanken att vara oberoende från omvärlden i en värld av hög finansiell integration? Men välkommen med din fråga, Lars. Tack, det är min fråga. Mastelin har producerat en imponerande tjock utredning, 2000 sidor. Men det saknas, tycker jag, två viktiga bitar i utredningen. Och den första biten som jag efterlyser, det är frågan: i vilken utsträckning kan en centralbank som Riksbanken i en liten, öppen, finansiellt integrerad värld styra den inhemska konsumentprisinflationen? Den frågan var inte aktuell när vi fick inflationsmålet 1993. Men hela den ekonomiska utvecklingen de senaste 30 åren har visat att det är utomordentligt svårt för en liten centralbank att verkligen styra KPI. Och jag saknar, och det finns en omfattande forskning kring detta, och jag saknar i utredningen en rejäl diskussion om möjligheten för Riksbanken att styra KPI. Nu verkar det snarare som att Riksbanken styr tillgångspriserna, för de är mer inhemska än våra konsumentpriser som bestäms i Kina, Indien och i omvärlden. Det är inte min första fråga. Min andra fråga är, jag saknar också en utvärdering av Riksbankens penningpolitik under de senaste 10 åren. Så vad betyder de kvantitativa lättnaderna? Vad har effekterna varit på fördelningen i den svenska ekonomin av de här mycket låga räntorna? Så det är mina två frågor till Mats egentligen. Det är inte vad som finns i utredningen, utan det är vad som inte finns i utredningen som jag upplever som det stora problemet. Och i övrigt vill jag hänvisa alla mina andra frågor till den artikel som Fredrik N.G. Andersson och jag har i Ekonomisk debatt nummer 6 i år. Tack. Då fick vi lite gratisreklam för Ekonomisk debatt. Det tackar vi alldeles särskilt för från föreningen. Mats, vill du börja svara på det? Jag vet inte vilken utredning Lars Jonung har läst riktigt. Jag tycker det framgår väldigt klart hur beroende vi är av omvärlden. Och särskilt är ju vi beroende av realränteutvecklingen i omvärlden och utvecklingen av jämviktsräntan. Det är det som vi hela tiden måste förhålla oss till, och det är det som har försatt oss i den här situationen, att vi har väldigt låga räntor som har gött tillgångspriser och skapat ett litet penningpolitiskt handlingsutrymme. Och ja, det är någonting som jag tycker liksom är verkligen behandlar, och det är ju besvärligt och se hur vi ska komma ur den här situationen, i synnerhet som många bedömer att räntan kommer att förbli på en låg nivå lång tid framöver. Så det är väl mitt svar. Vad var den andra frågan nu om realräntan? Ja, det var utvärdering av penningpolitiken. Ja, men han pratar om realräntan och tillgångspriser. Det är ju samma där, att det är den fallande realräntan som har genererat den här utvecklingen i Sverige och i omvärlden också, med stigande tillgångspriser. Det är ingenting som man kan göra så särskilt mycket åt mer än marginellt med den penningpolitik man förhåller för, utan den fallande globala realräntan är väl att betrakta som ett exogent förhållande. Utvärderingar, dels har det gjorts en hel del utvärderingar av penningpolitiken, och det är väl någonting som vi också har försökt göra. Mycket av den kritik som har riktats mot penningpolitiken, det handlar ju mer om genomförande kanske snarare än de begränsningar som har förelegat i lagstiftningen. Och det är ju lagstiftningen vi har sett över här snarare än att uppgiften har varit att så att säga göra ytterligare en utredning av så att säga den
penningpolitik som Riksbanken har bedrivit under de senaste 10 åren. Robert, du nickade när Mats pratade. Håller du med eller vill du tillägga något? Ja, men Mats upprepar ju lite det som jag berättade i samband med en av mina bilder här. Vi har ju haft en realränta som har liksom fallit kraftigt här nu med globalt 4,5 procentenheter sedan mitten av 80-talet och med 6 procentenheter i Sverige. Så det är klart att det här måste ju Riksbanken förhålla sig till när man sätter sin reporänta. Alltså man hade ju behövt hålla reporäntan väsentligt mycket högre i Sverige om man skulle kunna få någon reell effekt på tillgångspriserna. Och det hade kostat väldigt mycket i termer av ökad arbetslöshet om man hade gjort det. Det är klart att man kunde ha hållit reporäntan några tiondelar högre, men det hade ju inte haft någon reell effekt på tillgångsprisutvecklingen. Och Mattias, några reflektioner runt detta? Nej. Nej. Då tar vi nästa frågeställare och det är Lars E.O. Svensson. Välkommen med din fråga, Lars. Ska vi se om du blir unmutad. Det ska han vara. Hör ni mig? Jajamän, vi hör dig. Okej, ja, det här var väldigt intressant tycker jag. Jag har en kommentar som gäller väl främst Mattias Olsson och i någon mån Lars Jonungs inlägg senare. Och det gäller just förhållandet mellan utländsk och svensk inflation. Om de måste vara lika eller inte. Och för det första, den graf som Mattias visar, den visar egentligen att vi har ganska stora relativprisförändringar på svenska varor och tjänster. Men inflationen gäller ju genomsnittlig prisnivå och förändringen i den genomsnittliga prisnivån. Och här är det en viktig skillnad här om man har fast växelkurs eller om man har rörlig växelkurs. Vi har ju rörlig växelkurs i Sverige. Och då kan man i princip ha noll inflation i resten av världen, men fortfarande ha inflationen på 2% i Sverige. Om nämligen kronan deprecierar hela tiden med 2% per år. Om kronan deprecierar med 4% per år kan vi ha 4% genomsnittlig inflation i världen. Det gäller bara att komma dit. Vi kan ha 4% inflation i Sverige, noll inflation i resten av världen om kronan deprecierar varje år med genomsnitt 4%. Så att det är bara frågan om att komma dit. Och vi kan alltså så småningom ha en långsiktig jämvikt då med högre inflation, deprecierande krona, oförändrad real växelkurs, högre nominell ränta enligt Fischer-ekvationen och oförändrad realränta. Det är den stora skillnaden och den stora fördelen med att ha en rörlig växelkurs jämfört med en fast växelkurs. Slut, tack. Tack. Ja, det kändes som att frågan var riktad mot dig, Mattias. Mm. Det är bara att konstatera att det stämmer. Sen är det frågan, då har vi andra länder. De andra länderna som har 0% i inflation. Vill inte de också depreciera sina växelkurser för att nå sina inflationsmål? Och det vill man nog, så att säga. Så då blir det bara en jakt på en svagast valuta vinner, så att säga. Men det stämmer naturligtvis. Någon ytterligare reflektion från Robert eller Mats på detta? Nej. Då har jag en till fråga från Volker Schulte i chatten som säger så här. Att köpa värdepapper direkt är precis den politik som tyska Reichsbanken bedrev 1924 och var grunden för hyperinflation. Vad tänker ni? Finns det en risk för hyperinflation? Jag kan svara. Ja, tack. Alltså, ibland så, jag menar, enligt EU-reglerna får man då inte köpa papper direkt från Riksgäldskontoret eller från staten. En centralbank får inte göra direkt, utan man måste köpa det indirekt via på marknaden. Och då kan man fråga, vad spelar det för någon roll vad man köper någonstans?
Och när jag tänker lite närmare på det, det som är liksom avgörande för om det blir penning, liksom CLPS-finansiering eller inte, det är på vilka villkor man köper de här värdepapperna. Sker det så att säga på marknadsmässiga villkor, då kan man, i alla fall om de här värdepapperna köpen sker i mer begränsad skala, så kan man inte, då kan man inte betrakta det som sedel liksom pressfinansiering. Men om däremot en centralbank skulle köpa värdepapper, statspapper på andra villkor, exempelvis betala en lägre ränta eller få en lägre ränta på de här papperna än marknadsräntan, då skulle det bli CLPS-finansierat. Eller om man avskriver de fordringar som centralbanken har på staten, då skulle det också bli någon form av CLPS-finansiering. Så jag skulle säga, så länge köpen sker på marknadsmässiga villkor, så är det ju nästan oproblematiskt. Men det är ändå en liten sanning med modifikation, för köper man på marknaden i väldigt stor skala, så påverkar man ju så att säga marknadsräntan. Det är det som är själva syftet. Och när man går in och köper företagsobligationer, så påverkar man kreditspreadar, så du får då en något annan värdering än den marknaden själv skulle ha gjort. Och det, därför kan det finnas skäl att vara lite så att säga varsam med köp på marknaden direkt, även om du sker liksom på de nivåer som sätts, prisnivåer som sätts på marknaden. Mattias, jag tänker, du som sitter i marknaden hela dagarna och förmodligen en stor del av kvällarna, hur ser du på de kvantitativa lättnader och tillgångsköp som har gjort, och hur ska centralbankerna agera i den här väldigt svåra situationen? Nu skiljer på olika regioner och länder inom Europa då, som man kan betrakta EMU som en ofullständig monetär union, där de svagaste länderna, de som växer absolut långsammast, också var de länder som hade högst ränta. Det är svårt att ha en gemensam valuta då. Och då är det som Blanchard har visat andra också, de måste ha en räntan på statsskulden måste vara lägre än den nominella tillväxten. Jag tror Italien har vuxit med 1% nominellt i genomsnitt de senaste 10 åren innan 2020. Då måste räntorna på statsskulden vara lägre än 1%. Där ligger inte marknadsräntan, kan man nog konstatera så att säga. Så att där, inom Europa så måste någon form av, svårt att säga, ECB sluta så att säga. Vad gäller frågan om hyperinflation, då tänker jag nu, historiskt sett så förknippar man med det med en stat som liksom upphör att fungera. Varudistribution och annat fungerar inte. Det är möjligt att sedelpressa, det är nödvändigt men inte tillräckligt för hyperinflation, i varje fall historiskt sett. Skulle jag gissa i alla fall. Jag tror problemet med Italien, vem vill finansiera Italiens underskott idag? Det är ju där det ECB blir kommer här, in. Om räntorna då ligger högre än den nominella tillväxten, då blir det liksom en explosiv utveckling på detta. Robert, har du någon reflektion över detta? Nej, den här frågan om inflation har ju diskuterats länge nu med efter de alla kvantitativa lättnader. Men vi har ju sett här nu att det är svårt att få upp inflationen. Så att jag känner mig inte särskilt orolig för att vi skulle få hyperinflation här de kommande åren. Däremot blir det förstås en svår balansgång här nu, hur Riksbanken ska börja avveckla de här stora stödköpen här, om man ska kalla det så, under de kommande åren. Så det är knepigt. Men någon stor hyper, jag tror precis, det är när man har en icke-fungerande ekonomi i andra avseenden, precis som föregående talare sa, så det då finns det större risker med hyperinflation, tror jag. Jag är inte orolig för det. Då tar vi en sista fråga från Lars Jonung som har räckt upp handen. Varsågod Lars. Säger så här, vi har inflationen idag. Det är bara det att den ligger inte på konsumentpriserna, den ligger på tillgångspriserna. Och låt mig få kommentera med hjälp av Irving Fisher, en av de klassiska monetära ekonomerna.
när vi mäter inflationstakten så bör vi ha med alla transaktioner. Det är bra i teorin. Problemet är att vi har inget index som gör en rättvis mätning av vad som händer i hela ekonomin. Och det här är någonting som vi bortsåg ifrån, eller ekonomerna bortsåg ifrån, när inflationsmålspolitiken lanserades. Då var den helt inriktad på konsumentprisindex och inte på ett bredare index som även tar med den faktiska inflation vi har i Sverige idag. Och det är också ett svar på Magnus Henningsson kommentar där. Hur exakt kan vi mäta inflationen? Och ser vi på SCB:s olika försök så visar det sig att vi har en väldigt stor marginal för osäkerhet. Plus minus en halv procentenhet. Och det talar ju för att vi ska ha ett toleransband och inte en exakt siffra. Tack. Någon kommentar från våra panelister innan vi rundar av? Jag kan säga en sak. Är det ett, om nu den reala jämviktsräntan faller och tillgångspriserna stiger, är det liksom ett nominellt fenomen eller är inte det ett realt fenomen? Ska man betrakta det som inflation? Jag vet inte. Men det här är väl snarast ett exempel på sånt som man kan fundera kring. Men jag tror inte... det skulle ha funkat i förhållande till unionsrätten och vårt medlemskap i EU och ha ett mål för Riksbanken som ett mått som innehåller tillgångspriser i stor omfattning. Hur som helst har vi inte lagt några begränsningar på detta. Vi skriver ju bara prisstabilitet i Riksbankslagen. Så skulle det finnas idéer om att beakta tillgångspriser i penningpolitiken, liksom själva måttet, så tror jag inte Riksbankslagen är något direkt hinder, så vitt jag kan se. Någon avslutande kommentar från dig, Robert? Inte mer, alltså på Lars Jonungs fråga här. Och inte mer att det vore väl helt omöjligt att om vi bara Sverige isolerat skulle göra på det här sättet. Utan om det här ska funka tror jag som att alla länder måste väga in tillgångspriserna. Och det kommer knappast ske i den här tiden. Mattias, någon avslutande kommentar innan vi stänger lådan? Tiden är ute. Nej. Du är nöjd? Tack så mycket. Då vill jag tacka för intresset. Det är viktigt att notera att det här är en diskussion som kommer fortsätta både vad gäller vilket mål penningpolitiken ska ha men också hur centralbankerna ska agera i detta svåra läge. Och diskussionen visar ju hur svårt det är ibland att hålla isär de här två olika sakerna. Men jag tackar panelisterna Mats, Robert och Mattias för idag och tack alla som har lyssnat, tittat och ställt frågor och välkomna tillbaka till nästa medlemsmöte. Tack för idag!